Vi hade tänkt göra så att ni i panelen väldigt kort, att vi går laget runt och väldigt kort att ni bara presenterar vem ni är och ger en kort reflektion. Och sen har vi från föreningen ett antal frågor som vi kan sätta upp på bildskärmen här. Och sen kanske också i bästa fall hoppas vi på att hinna några frågor och sen summering. Alltså det är bara en halvtimme som vi har på oss. Så vi kör igång direkt. Varsågod, Stig Nyman. Så heter jag, och då upprepar jag inte det för att spara tid. Jag är alltså landstingsråd i Stockholm, och där en av mina arbetsuppgifter är just att ägna politiskt intresse åt personer med kroniska sjukdomar, och därför så är jag här. Ja, jag heter Sven Britton och är infektionsläkare. Och jag startade, eller var med och startade i alla fall, den första kliniken för den här åkomman i Stockholm 1992. Men sen åkte jag till Etiopien och då la de ner kliniken. Och det ska jag se till att den ställs upp igen. För att från HIV-verksamheten så vet vi att en så komplicerad sjukdom som den här, den behöver särskilda mottagningar innan man vet vad det är frågan om. Man kan inte placera ut den överallt, utan det är absolut nödvändigt att man i likhet med HIV-infektionen startar med specialkliniker och specialmottagningar. Det har vi erfarenhet av, och det ska vi se till att det blir också. Ja, jag heter Eva Olofsson, sitter i socialutskottet för Vänsterpartiet. Jag har kommit i kontakt med den här sjukdomen genom Pernilla i första hand och skrev en motion 2011. De motionerna brukar inte gå igenom som tar upp en speciell sjukdom. Det gjorde inte den här heller. Reflektionen är väl att det är inte acceptabelt att en grupp svårt sjuka människor inte får vård i dagens Sverige. Och att vi måste se till, både på landstingsnivå och nationell nivå, att vi borde ha någon form av nationellt kompetenscentrum och ett kompetensnätverk. Och sen måste landstingen se ut till att bygga upp specialistmottagningar runt om i landet som kan samarbeta då, tror jag. Ja, jag är Agneta Löttrup. Jag sitter också i socialutskottet och jag sitter för Miljöpartiet. Och de reflektioner som jag har efter den här dagen, det är jag skrev upp några såna här ord som jag kände att de återkommer. Och det är ord om kunskap. Det är ord om forskning. Och det är sånt som jag också tror, precis som Eva säger, är väldigt, väldigt viktiga och väldigt centrala. För att vi får ingen... Det är alldeles, alldeles för många. Det är mellan 40 och 50 000 som så att säga har den här sjukdomen. Och där endast ett fåtal kan bli hjälpta beroende på var man bor. Det är ju något universalfel när det är så. Och det här är ju någonting som vi på riksnivå verkligen får lov att arbeta med. Det förstår jag att vi måste göra. Ja, tack. Finn Bengtsson heter jag. Jag är riksdagsledamot, jobbar också med socialpolitik, sitter för Moderaterna sedan 2006. Jag är också professor i psykiatrisk behandlingsforskning vid Linköpings universitet, och det var egentligen i den kapaciteten som jag kom in och blev särskilt intresserad av ME-problematiken, även kopplad till fibromyalgi och IBS. Alltså bakgrunden som jag ser det är att det finns, om man nu ska vara väldigt generaliserande, nästan lite stygg i läkarkåren, de som är mest intresserade av de erkända sjukdomar där behandling fungerar, man är nöjd att se patienter som blir friska, så finns det en annan grupp som är mer intresserad av de som faktiskt inte fungerar, som sjukvården vill göra gällande att de skulle fungera. Och det är klart att vi som är akademiker är mer intresserade av den gruppen generellt. Och jag har därför närmat mig det här problemet på ett annat sätt och lagt en motion sedan 2007 som jag fortfarande lyfter fram, att offentlig finansierad forskning kan inte bara stödja de stora etablerade folksjukdomarna. Man gör gärna den typen av prioriteringar när man lägger forskningspropositioner. Jag har föreslagit att man skulle vända på kuttingen och istället kanske satsa på att studera de grupperingar där det växer fram ny typ av intressant sjuklighet. Nu säger jag intressant speglat ur att man faktiskt kan lära sig mycket mer om människokroppen, inte bara för den sjukdomen utan generellt. Jag tror till och med att vi har en potential, om vi gjorde sådana satsningar, att vinna mer som land på att lyfta fram sjukdomar som idag är undermåligt studerade. Och att där finns en till och med större ekonomisk potential, inte minst givet det som berättades här av
av den när det gäller alltså 9 miljarder utgifter och en total indirekt kostnad på 51 miljarder USD för den här typen av sjukdomar. Jag heter Barbro Westerholm. Jag är läkare, läkemedelsepidemiolog, sitter i socialutskottet och riksdagen för Folkpartiet. Och mina funderingar här är ju att det finns hälsoproblem som har hetat lite olika under tidernas lopp. Neurasteni, vi har oral galvanism, vi har då narkolepsin, vi har då ME/CFS. Och som har klara likheter, och där vad jag kan se är att människor med de här olika, så att säga, diagnoserna har sökt hälso- och sjukvården, och så har de känner att nej, jag är inte ett fall för psykiatrin, jag har någonting annat. Men möter då läkare och andra som stämplar psykisk ohälsa i pannan och leder naturligtvis till både, ja, det blir bara fel, fel, fel. Så att jag tycker det är väldigt viktigt att man lyfter upp alla de här patientgrupperna och ser vad finns gemensamt. Vad skiljer åt och hur kommer vi fram till en diagnos? För varje patient vill ju veta vad är det som ligger bakom. Vad är min diagnos och vad finns då för behandling? Ja, tackar för den genomgången och alla bra åsikter. Nu ska jag försöka klicka fram här bakom oss de frågor som vi har från föreningen. Och den första som ni i publiken ser och som lyder på det här sättet: hur kan vi förbättra kunskapen hos läkarkåren och sjukvården om ME/CFS? Vi har ju på sätt och vis varit inne lite grann på den här, men vi kanske ska titta ännu lite mer konkret vad ni tycker man kan göra. Och nu behöver vi ju inte ta in liksom på rad här, utan ni får börja prata den som vill, och sen byter vi om efter ett kort tag. Är det någon som har något bra förslag på hur vi ska sprida den här kunskapen? Ja, varsågod, vi tar mitt i. Ja, alltså det här är ju alltid någonting som behövs och som det aldrig är tillräckligt av. Det är nämligen att sprida kunskap. Och när det gäller den här problematiken så är jag övertygad om att om man inte har någon i sin närhet som man verkligen känner eller känner igen, så har man ingen aning om vad det är. Och jag tror också att risken finns att det är som Barbro säger. Och hur man då ska sprida den, ja, det är hur man ska sprida kunskapen. Ni har ju ett förslag om att det ska finnas inom varje landsting. För att sen där att man har någon, antar jag, som är särskilt bra på det här i landstinget. Och det är naturligtvis ett sätt att ha några pilotsjukhus, eller vad vi ska säga. Eller så gör man kan ju också förstärka det här via universitetssjukhusen. Och då säger jag inte nej till det här med landstingen. Men universitetssjukhusen har ju också förhoppningsvis en där det kan föregå mer av klinisk forskning och så vidare. Och mer pengar i regel. Vi kan väl göra så, för alla har det lite inlägg. Vi kan väl gå raden ner och så börjar vi om här. Jaha, okej. Jag ser det här som ett universellt problem som man tyvärr får bära när man är i någon slags frontlinje av ny kunskap. Jag brukar säga att den som saknar kunskap saknar den sällan. Och det stämmer ju verkligen. Och dessutom är det ju på det viset, när det paras med fördomar, så är det en väldigt ogynnsam cocktail för att komma framåt. Och därför tror jag man måste göra som man gör just nu här. Ni är väldigt engagerade i föreningen, ni får med er riksdagsledamöter, politiker, beslutsfattare att på olika sätt försöka att fundera på hur man kan vända på det hela. För att slutligen först bryta ner fördomen och sedan få ett kunskapsintresse för det okända, vilket ju alltid är en stor utmaning.
Jag kan ju bara notera att den motion jag la som just byggde på att man skulle beforska det som är nu outforskat, den avslogs med motivet att man kan inte satsa på enskilda sjukdomsgrupper. Samtidigt är det precis som man gör i all forskningsproposition. Där ska man stödja kärlsjukhet, cancer och allting som är väletablerat. Så man talar mot sig själva. Jag tror det här måste vara så att säga droppen som urholkar stenen. Man ska nöta in denna kunskap men börja med att bryta fördomen och sedan locka fram intresset för det okända, det nya. Man måste hitta bra sändare som sänder den kunskap som finns och de behov som finns. Och jag har framför mig Svenska Dagbladsartikeln. Jag ser då Birgitta Evengård som är en mycket respekterad kollega till tre av oss som sitter här. Är ju en väldigt viktig sändare in i akademin till hälso- och sjukvårdspolitiker. Helst att man hittade flera. Då medicinare med kunskap från det här området och lyfter fram nackdelarna med att man gör fel. För det redovisades ju här väldigt tydligt att de läkare och annan sjukvårdspersonal som de här personerna möter, de måste ge det hela tid. På 10-20 minuters konsultationstid så kommer man ju inte fram till någonting. Och sen så doktorn frustrerad skriver ut något bara för att få in nästa patient genom dörren. Det behövs alltså sändare som klargör att det här är en grupp patienter som måste ägnas tid för att man ska göra rätt saker. Och då måste det också finnas, menar jag, i varje landsting en enhet som tar emot. Jag tror att det är ingen fara om man får åka en bit, bara man vet att man får träffa kunniga läkare och andra. Ja, tack för de kommentarerna. Sen ska vi börja från ute på kanten här, så då passar jag på, jag vet inte om jag får lägga mig i det här, men efter den här diskussionen så kan jag tänka att ökat antal resurser skulle vara ett sätt att få den här tveksamheten i läkarkåren som ju finns tyvärr då inom sjukvården att bli mer intresserad, ökade resurser både för inom landstinget för direkta vården men också ökade resurser för forskning som ni inom staten då kan stå för. Jag tror det skulle faktiskt få fler läkare att bli intresserade, för resurser är alltid läkare intresserade av. Ja. Just, det är klart. Ja, det är en fyndig fråga. Och hade vi svaret här nu från den här panelen, då kunde vi nomineras till vilket pris som helst. Men först och främst så menar jag, det måste finnas ett politiskt engagemang, ett politiskt initiativ. Det är det första. Det andra är att, och vi ska skapa sådana förutsättningar, jag ska strax återkomma till det, för att skapa ett intresse hos läkarkåren att ta till sig ny kunskap. För det sker inte automatiskt, och det sker inte automatiskt ens med mer resurser, påstår jag efter några års erfarenhet. Det projekt vi har haft igång i Stockholm, Pernilla nämnde lite grann om det, det ska få en fortsättning, men inte precis i den formen tror jag. Det jag siktar på att försöka medverka till, det är att vi ska ha ett framtida kunskapscenter knutet till Karolinska universitetssjukhuset, någonstans i landstinget. Och målet är naturligtvis att vården av ME-CFS-patienter ska kunna vara i form av en form av specialistläkarmottagning. Jag talar inte om för hur många som ska jobba där eller så, men en sån. Med integrering av biomedicinsk forskning av samma modell som möter andra verksamhetsområden eller vårdområden, MS, Alzheimer, Parkinson, för att nämna några. På Karolinska universitetssjukhuset finns ju infektionsmedicin, neuropsykiatri, sömnlab, beteendemedicin och mycket annat. Så det skulle gå att gifta ihop det här till en specialistenhet som erbjuder fortbildning naturligtvis. Och som gör att vi också, när det här skulle finnas på plats, kan vi också resa anspråk på att primärvården måste ta för sig utav den här kunskapen. Men först och främst ett politiskt engagemang, politiska initiativ för att skapa både resurser och intresse kring detta. Ja, ett tag. Ja, just det. Ja, jag ska jaga på mina socialdemokratiska partivänner i den här frågan.
Jag tycker att det är rimligt att det ingår i den grundutbildningen av läkare. Den här sjukdomen är styrmodligt behandlad. Och det borde vara rimligt att vid varje universitetssjukhus, vi har 7 sådana i landet, att det finns en sån här mottagning som är knuten då till undervisningen av både läkare och sjuksköterskor. Det är ju inget orimligt krav om man har 50 000 individer som är sjuka i det här. Sen anledningen tror jag att vi tror ändå fortfarande att det bör vara en infektionskomponent här. Det är väl det att för varje infektion så följer trötthet. Och har man då en långvarig infektion eller ett långvarigt bosan, ja då blir man långvarigt trött. Det är liksom en enkel ekvation. Sen varnar jag för den här reduktionistiska synen som vi ofta har vid infektionsläkare. Vi tror att det är ett smittämne som är orsaken. Här gissar jag mera på att det kan vara 50-100 smittämnen som kan vara utlösande orsak. Och sen är det vederbörandes genetiska uppsättning som bestämmer om man ska bli sjuk eller inte. Det tror jag är en med. Det är en komplicerad förklaringsmodell, men jag tror vi måste gå den vägen. Ja, om jag ska säga något då, så hoppas jag det du tog om på Karolinska, det tycker jag låter jättebra, och då tycker jag vi nationellt skulle bygga på med ett nationellt kompetenscentrum som hade ett nationellt ansvar att sprida kunskap och hålla ihop ett kompetensnätverk i hela landet så vi kan täcka in det. Det tycker jag skulle vara en bra modell och ett bra initiativ att ta från nationell nivå. Och då får man ju se till att de som makten haver plockar fram ett antal, några miljoner. Det kostar inte så förbaskat mycket om man kommer långt med 10-15 miljoner för att få igång något sånt. Det tror jag är väldigt viktigt. Och sen slår det ju mig här att även när jag pratade lite med Robert Zachrisson där från Gottfridsmottagningen och så, att det som finns, det är öar, men det täcker inte hela biten då. Ni får ju inte jobba långsiktigt hur länge som helst med patienterna. Och Pernilla lyfter ju vad som händer med de patienter här som är sängliggande och som är väldigt, väldigt svårt sjuka. Och det sjukvården liksom inte alls vet vad de ska göra av dem. Så att vi måste ju ha en helhetssyn också. Det måste finnas en långsiktighet, tycker jag, att det byggs upp. Att det känns väldigt viktigt. Och jag tror om man får byggt upp det här, precis som någon sa, om primärvården kan få fortbildning, vet vad man ska skicka remisserna av människor som man kan rådfråga, då tror jag också att vi ökar kunskaperna. Men har man ingenstans att skicka patienter, då är det väldigt lätt att de far runt och så kommer de till någon specialist som säger nej, det här var det inte, och så är man tillbaka på primärvården igen. Så att jag tror att man måste ha någonstans där primärvården kan skicka de patienterna och också lära sig känna igen och göra det. Ja, tack för alla de vettiga och bra kommentarerna. Det jag tycker är roligt här är att vi har... Ja. Bara en kortis. Jag tror alltså att det behövs initialt pengar. Men sen, när man har fått igång verksamheten, så kommer man ju att spara pengar. Därför att det Pernilla berättar och det vi hörde om de här olika individerna, det kostar massor av pengar som inte heller gör någon nytta ens. Så att, men det behövs en rejäl slant för att få igång det. Mm. Jag håller helt med, och det har vi från patienthåll tagit upp flera gånger, att många av de här förslagen vi har med en samlad kompetens, det kostar kanske till synes, men det är egentligen en besparing. Jag håller helt med. Är det någon mer som har någon kommentar till den här sista frågan? Annars måste jag konstatera, vilket ju är väldigt roligt, att det finns en stor samsyn här över partigränser, som också stämmer med vad läkare tycker och vad patienter tycker. Så det vore ju katten, kan man säga, om vi inte ska få till någonting av det här. Men vi kan återkomma hur vi kommer vidare med det här sen. Vi går till vår nästa fråga. I 17 landsting saknas helt möjligheten att få träffa en specialistläkare. Hur kan vi få fler specialistkliniker för ME/CFS-patienterna? Vi har ju egentligen redan varit inne på de frågorna direkt. Jag vet inte, är det någon som... Ja, Barbro Westerå. Ja, alltså de här tre landstingen som har borde ju lyfta fram erfarenheterna för de andra 17. Mm. Så att man tydligt ser hur går det att ordna det här. Så jag tycker det finns ett ansvar hos de här tre.
Kort kan jag bara kommentera det som Sven Britton sa som jag tror är riktigt viktigt. Alltså, 7 universitetssjukhus att koppla den nära forskningen. Det är väl rimligt att säga att de här klinikerna finns en mottagning på varje universitetssjukhus som både ansvarar för utbildning av blivande doktorer för att ta bort kunskapsbristen och samtidigt bryta ner fördomar och samtidigt kunna ta emot patienterna. Så långt kan man nog resa, men jag tror det är en rimlig ambition det som Sven var inne på. Ja. Jag tror ändå att jag vill göra en liten jämförelse. Det finns ju någonting som har ett kompetenscenter som heter sällsynta diagnoser. Nu är ME-CFS inte alls i den kategorin, för det handlar om 900 patienter med samma diagnos i hela landet. Men där har vi nu i alla fall flera partier i vår budget lagt pengar för att man på varje universitetssjukhus i landet, alltså på de 7 universitetssjukhusen, ska kunna ha en speciell kompetens runt sällsynta sjukdomar. Så när något annat sjukhus kontaktar eller när något annat sjukhus får in en speciell diagnos som man inte kan räkna med att alla sjukhus överallt i landet har kunskap om. Det finns ungefär 300 sällsynta diagnoser som så att säga finns, som finns på papper. Men när man pratar om det så pratar man om flera tusen. Och här tror jag alltså att kunna ha det på varje universitetssjukhus och koppla det, som jag sa tidigare, till forskning. Och låta någon, några ha ett speciellt ansvar för det här på sjukhuset och kunna bli kontaktad när man ute på ett annat sjukhus faktiskt tror att det här är någonting som vi behöver hjälp med. Ja, varsågod Stine. Alltså, om man börjar där, Finn var inne på det här med universitetssjukhusen, men de drivs av landsting. Ja. Men i gemensamma sjukvårdsregioner. Ja. Det är där initiativen måste tas. Det hjälper inte med motioner i riksdagen, tyvärr och åter tyvärr. Utan det handlar om ett genuint regionalt intresse. Annars blir det ingenting, tro mig. Och sen är det så att det är så tokigt att de statliga pengar vi får till vården, ALF-pengarna, det hanteras av utbildningsdepartementet. Som om vi har dålig kunskap och departementet, socialutskottet behöver komplettera kunskapen, så är det ännu mera illa att forskningspengarna till medicinsk hälso- och sjukvård och utveckling ligger på utbildningsdepartementet. Så det borde vilken regering som helst kunna ändra på, så att medicinsk forskning och utbildning borde ligga på socialdepartementet. Sen kan systembolaget gå till näringsdepartementet och pensionerna till arbetsmarknadsdepartementet. Det är nästa århundrades reform, tro mig. Men, och jag får, när jag pratar med många akademiker så, men du har ju rätt i det. Ja, men jag fixar det då, Barbro. Så talar en landstingspolitiker. Jag kan bara kommentera det som du angerade mig, apostroferade mig, Stig. Visst, man kan tycka så. Och om vi talar om motioner i riksdagen så menar jag så här. Jag har lagt en annan motion i riksdagen, nämligen att förstatliga universitetssjukhusen. Och det är ännu svårare än att få pengar till den här typen av forskning, vill jag påstå. Så att på något sätt så tror jag att man behöver ändå fundera i lite vidare termer om hur man använder de olika politiska plattformarna för att öka tryck på detta. Det är klart att sist och slutligen behöver detta säkert lösas ut i regioner, kanske framförallt, som jag tror Sven Britton var inne på, runt universitetssjukhusen. Det är där du är hemma, för där kombinerar du undervisning, forskning med också klinisk verksamhet. Och där måste allting ta sin utgångspunkt när det gäller att väcka liv i en så att säga fråga som är fördold för allmänheten. Jag är helt övertygad om detta, och jag tror vi måste använda alla de politiska plattformarna, så många redskap vi kan, för att här spelar vi också in den så kallade tredje statsmakten, eller media hjälper oss också med att föra ut budskapet om att negligera inte den här gruppen människor. De är också mästare på att hitta och exemplifiera det som Pernilla Zethraeus gjorde i ett större sammanhang, att visa att det finns faktiskt människor som lider av den här typen av problem, och då måste slutligen politikerna ta sitt ansvar på alla nivåer. Som lekman, eller som icke-kunnig inom det politiska spelet här, så undrar jag, kan inte staten gå in i en sån här, kan man nog säga, väldigt speciell situation med pengar, medel för att hjälpa landstingen igång med det här och också stärka forskning? För vi har ju hört här att Gottfriskkliniken inte kommer vidare med sin forskning. Går det inte att göra så?
Jo, alltså det går ju att gå in genom att lägga statliga pengar till exempel med ett tydligt uppdrag. Vi har ju haft en cancersamordnare och regionala cancercentra etc. Nu är ju cancer liksom mångfacetterat och många olika sorter och väldigt, väldigt många människor som drabbas. Men det här är ju en stor grupp också. Så det är ju inte alls omöjligt till exempel att avsätta pengar för att få ett nationellt kompetenscentrum och kompetensnätverk. Men sen håller jag ju med dig om att landstingen måste också ta sitt ansvar. Och vi är ju partier som finns på alla nivåer. Så jag kan ju som riksdagsledamot prata med mina landstingskollegor som är vänsterpartister och lyfta frågan. Och det kan vi göra allihopa. Och det behöver vi göra mycket oftare. Se oss som partier som finns kommunalt och i landsting och nationellt. Och inte dela upp oss ungefär som... För vi träffar ju faktiskt och snackar med varandra och kan driva frågorna tvärs över alla nivåer. Ja, tack för alla de kommentarerna. Vi går vidare till våran tredje och nästan sista fråga som berör Försäkringskassan. Som ni säkert förstår så är ju många av patienterna i våran grupp som råkar illa ut. Eftersom man inte, trots att man är hur sjuk som helst, och jag vet att patienter som har varit så sjuka som några av dem Pernilla visade här, har faktiskt blivit nekad sjukskrivning. Så vi skulle vilja veta hur ni ser på det och vad som skulle kunna göras där då, för det är ju ändå en helt statlig fråga. Därför får riksdagsmännen svar och får dem, då går vi vidare. Ja, men jag vill bara, det var ju ett nyligt domslutsutslag nu i den här, vad heter den, högsta förvaltningsdomstolen. Där just en patient med fibromyalgi, trötthetssyndrom, blev tilldömd sjukersättning. Man sa att rehabilitering har inte haft någon effekt och därför är patienten berättigad till sjukersättning. Det är ju en prejudicerande dom, så jag tror att det ska bli lite bättre och lättare i framtiden nu när den domen är genomförd. Sen vill jag bara säga en, jag har inte riktigt med det här att säga, det här är ju en sjukdomsgrupp som drabbar många människor och den är långvarig och den har ganska flytande gränser. Det gör att läkemedelsindustrin har ett intresse för den här sjukdomen, för här finns det pengar att tjäna. Så jag tror att läkemedelsindustrin kan, som den är i Amerika, bli involverad och stödja forskningen i större utsträckning kanske än den gör i Sverige hittills. Om jag ska säga något om Försäkringskassan, så för mig finns det två bitar. Att vi måste göra om sjukförsäkringssystemet i grunden, så man faktiskt går på individens sjukdom och inte på tidsgränser, och att man inte hamnar i stupstocken. Men det kanske inte är den debatten vi ska ta som jättemycket här, va? Men det drabbar ju många människor som är svårt sjuka idag. Men sen tror jag faktiskt att det hänger ihop med att om sjukvården och läkarna inte ställer diagnoser, så hamnar man illa till hos Försäkringskassan som naturligtvis vill ha en ordentlig diagnos. Och får man inte det på det ME-CFS, så riskerar man ju att bli behandlad med att man ska rehabiliteras och man kan komma i jobb och så. Så jag tror att det är väldigt grundläggande att man faktiskt får diagnosen. Sen måste man ju kunna öka kunskaperna hos Försäkringskassan självklart, så att man kan känna igen och förstå när man ser vad den här sjukdomen är för någonting. Att man då vet att det folk som sitter och ser ut som Pernilla, som ser väldigt fräsch och pigg ut, de är inte det, va? Och jag som har känt Pernilla länge, alltså det är inte så himla lätt att ta till sig, och då måste man ha kunskap och man måste lyssna på människor. Och då tror jag alltså man måste få Försäkringskassan att gå ut med de kunskaperna centralt ifrån och ta kontakter där. Det tror jag, för man måste sprida ut kunskaperna genom deras sätt att sprida ut kunskaper till sina olika enheter. Men får man inte en diagnos så ligger man ju pottigt till oavsett. Ja, vi återkommer till det här med kunskap. Varenda gång så är det handlar om. Kunskap hos Försäkringskassan, men också grundkunskap för de som ska sätta diagnosen. För finns inte den, så är det ju som Eva säger, då är det väldigt svårt att få hjälp via Försäkringskassan. Om jag skulle vara riktigt, riktigt krass, så skulle jag säga att den dagen någon på Försäkringskassan i sin närhet har någon med sjukdomen ME-CFS, då kommer man att förstå det.
Ja, nej, nu vill jag nog nyansera debatten lite. Dels för att jag sitter i socialförsäkringsutskottet, vilket ni andra inte gör. Och dels för att jag sitter i den parlamentariska socialförsäkringsutskottet. Som just ska titta på den framtida sjukförsäkringen bland annat. Och då är det ju så att vi har ett regelverk som ska möta den medicinska disciplinen. Och det är inget okomplicerat förhållande när så att säga, medicinsk diagnostik ska möta hanteringen som i grunden måste vara väldigt rättssäker och därmed ganska fyrkantig. Så man ska inte primärt här gå på Försäkringskassan att med dagens regelverk försöka rätta till detta. Det som jag däremot tror är viktiga är det lite mer långsiktiga. Och det som handlar om hur kommer sjukförsäkringen att se ut i framtiden. Redan nu finns det ett regeringsuppdrag lagt till Försäkringskassan att se över vad är grunden för en sjukförsäkring för att utbetala sjukpenning. Jo, det är att man ersätter arbetsoförmåga idag tyvärr på grund av speglingen i den arbetsmarknad som finns. Medan det uppdrag som regeringen har lagt till Försäkringskassan är att istället se över vad är det medicinskt sett som hindrar arbetsförmågan. För det innebär ju att man då också får ett fokus på rehabilitering. Och då kommer patienter som har så svår, som det heter, mobilitet, sjuklighet som de som har ME, att faktiskt med lätthet, vill jag påstå, kunna få sjukpenning jämfört med idag. Om man utgår från kriterierna, vad är det som hindrar i nuvarande sjukdom att man har en arbetsförmåga? Så det är den förändring som jag tror är den allra viktigaste, att regelverket styr in mot en annan bedömning av individerna som ligger mycket närmare deras medicinska sjuklighet som hinder för att få sjukpenning. Och det tror jag faktiskt är det som kommer kunna lösa detta. På kort sikt så kan det ju vara som Sven Britton säger att ett och annat sånt här utfall av domstolen kan lösa det inom dagens regelverk. Men det kommer tyvärr inte långsiktigt att hjälpa alla patienter. Om det nu finns 40-50 000 med ME så tror jag att de är mest bekänta av att klassificeras utifrån sin faktiska sjuklighet speglat i att de då har en arbetsoförmåga och har rätten till sjukpenning. Ja, tack. Nu börjar jag. Precis. Jag tänkte vi kan ta, nu är ju klockan 20 över nästan. Och den fråga vi hade kvar var egentligen om forskning som jag tycker vi har berört. Men vi kan ta ett par frågor från publiken, det måste vi göra. Och först var det Indre som... Hej, Indre Ljungar heter jag och jag jobbar på MSFS-projektet på Danderyds sjukhus. Och angående Försäkringskassan tycker jag att det är viktigt att man utarbetar beslutsstöd. För det saknas och det gör det väldigt svårt för handläggare att fatta beslut. Det andra är att vi har bedrivit viss utbildning åt försäkringsmedicinska rådgivare. Och det var väldigt positivt. Vi blev väldigt positivt bemötta och... Vi hade väldigt, vad ska man säga, bra förståelse med varandra att det är väldigt svår hanterbar sjukdom och att till exempel beskrivning av aktivitet och funktion är väldigt viktigt i dessa underlag. Det räcker inte bara med diagnos. MSFS-patienter kan se väldigt olika ut. Jag kan bara kommentera med det att om man gör det så gäller det att se till att man, de läkare som är rådgivare verkligen kan och har lång erfarenhet av sjukdom och av sjukdomen, annars kan det bli väldigt fel. Pernilla hade någon fråga också. Jaha, det var någon till. Ja. Jo, jag gör som Pernilla, att jag har en liten lapp. Den forskning som har presenterats idag har ju varit mest biologiskt, man har tittat på den biofysiologiska bakgrunden. Men det finns ju annan bra och välgranskad forskning som är gjord från ett mer biopsykosocialt perspektiv. Och jag undrar varför denna forskning inte har redovisats idag. Och jag undrar också om det kommer att vara vid ett senare tillfälle redovisa den forskningen. Eller om den forskningen inte får komma till tals. Ja, riktigt vem som kan svara på det, det vet jag inte. Ja, kanske professor Gottfrisk kan svara på den frågan. Jag får utvidga det något. Vi är tre stycken som har byggt upp mottagningen i Göteborg Mölndal. Det är Olof, jag och en som heter Björn Regland. Vi är alla tre specialister i psykiatri. Och det tar du fusklappen ifrån mig. Och det... Det tog inte lång tid för oss att konstatera att detta är inte psykiatri. Jag vill säga det lite till den sista kommentaren här. Att för oss är inte det viktiga psykosomatiska störningar eller psykiatrisk sjuklighet, utan vi har med en somatisk sjukdom att göra.
Och vi ska behandla den precis som vi behandlar andra somatiska sjukdomar jämfört med MS till exempel. Mm. Detta har gjort att vi vid vår mottagning har fokuserat mot medicinskt omhändertagande. Vi har bara läkare som i första linjen bedömer dessa patienter. Jag tycker det är viktigt att säga, därför det har byggts upp här i Stockholm rätt stora projekt där det finns både psykologer etc. och paramedicinsk personal. Och i första hand tycker jag att en medicinsk bedömning ska göras av dessa patienter. Sen kan den medicinska bedömningen följas av remiss till ett rehabiliteringsteam etc. om läkaren tycker detta är nödvändigt. Men som vi har hört här så är det som behövs allra mest att patienterna får en diagnos. Och som Pernilla verkligen mycket elegant framförde här, att det är det som behövs för att patienterna ska få en stabilitet i sin situation. Och det ska den medicinska läkaren sätta. Jag vill inte fördöma alltså rehabiliteringsteam eller arbetsrehabilitering och sånt. Men i första linjen krävs en medicinsk bedömning. Detta är en medicinsk sjukdom. Ja, tack professor Gottfrids för den kommentaren. Du har ju också oerhört lång erfarenhet och kan den här sjukdomen. Så, och ungefär så här tycker vi patienter också, eller nästan precis likadant utifrån vårat sätt att uppleva det och vad vi känner att vi behöver stöd och hjälp med också. Sen hade Pernilla stått på tur för en fråga. Och så fanns det en till. Sen måste vi bryta, för någon kommer och plockar ut oss här om 7-8 minuter. Bara en jättekort ett tillägg bara angående den här biopsykosociala forskningen. Den är ju mestadels gjord i England och Holland bland annat på patienter som uppfyller väldigt vida MSFS-kriterier som inte används i Sverige. Kriterier som nästan, där det nästan räcker att ha varit långvarigt trött för att få en MSFS-diagnos. Där inom det häradet har man forskat i de länderna och hittat psykiska förklaringsmodeller som har visat sig irrelevanta när det gäller personer som uppfyller mera strikta MSFS-kriterier. Och den behandlingsmodell som har lanserats enligt de här studierna, det är gradvis ökad aktivitet. Det vill säga precis den behandlingen som gjorde att jag själv förlorade min återstående förmåga till arbete och motion och blev permanent försämrad. Många MSFS-sjuka med, som uppfyller strikta kriterier, det vill säga Kanada-kriterierna till exempel, har råkat ut för just detta att man blir sämre av aktivitetsökning och man blir sämre av KBT-program som är inriktade på aktivitetsökning. Och därför är det ett alldeles för högt pris att betala och ge sig in på det här spåret. Sen skulle jag bara vilja slänga in en liten fråga, för jag glömde nämna en sak i mitt föredrag, och det var behovet av specialanpassade sjukhussängplatser för de svårast sjuka och behovet av team för hembesök till samma patientgrupp. Idag vet jag att det finns, ja, de här tre fallen som jag nämnde, åtminstone två av dem har själva haft att göra med sjukhusinläggningar för att de har varit i behov av det. Jag har pratat med andra som är livrädda för att åka på någon komplikation, till exempel en blindtarmsinflammation eller vad som helst, för att de klarar inte en vanlig sjukhusinläggning. De blir försämrade i sin MSFS om de inte har en sjukhussängplats som är ljud- och ljusavskärmad och där det finns MSFS-kunnig sjukvårdspersonal. Så patienter som är i så dåligt skick att de till exempel behöver opereras för någonting annat eller behöver vård. Man kan behöva vätskas upp eller sondmatas eller vad som helst för sin MSFS, de som inte ens kan svälja och äta. Och de behöver alltså specialanpassad vård. Det finns ingenstans i Sverige, det finns i Norge. Och det skulle jag vilja skicka med till panelen som ytterligare ett behov. För, till det här med öppenvårdskliniker så behövs det riktade insatser för de svårast sjuka. Och det här är ju alldeles riktigt, och jag vet knappt om vi hinner svara på det. Nej, det får vi inte göra, utan vi får ta en... Jag tänkte att vi kan svara på det, så tyvärr, Ingrid.
Det blev den sista, så kan ni kommentera. Ja, om det är någon som vill kommentera det. Alltså, det finns ju ett behov som är alldeles tydligt, och i Norge har man då tillfredsställt det behovet, åtminstone i Oslo. Ja, bara kort. Kan man se något positivt? När man bygger nya sjukhus nu, så bygger man ju faktiskt med enkelrum, med egen toalett. Och det är ju en ambition som bygger mycket på att ha en generell infektionsminskning och minska trycket på antibiotikabehov och sånt där. Så det kan väl vara en förhoppning att man i framtiden bygger bort detta. Men det är ju lite akut för den här patientgruppen, och då kanske man kan gå före och säga att varför inte försöka hitta enkelrum och motivera detta till ännu fler patientgrupper, så som det faktiskt ser ut när man utvecklar nya sjukhus idag. KI är ett typexempel på det. Vi får väl avsluta då. Det blir en liten sammanfattning på slutet. Det jag tänkte höra bara, för vi inom Stockholms läns landsting har vi haft ett väldigt bra samarbete mellan er politiker och oss inom patientgruppen då. Borde vi ha något liknande på riksnivå? Eftersom det ändå finns ett engagemang här på riksnivå, och det känns ganska klart att ni åtminstone som finns här är intresserade av att det händer något, att det händer något snabbt, och att ni är beredda att stödja det. Vi kanske inte kan lösa det nu, men finns det ett intresse hos er för att fortsätta en diskussion med oss? Det här var faktiskt det som jag hade tänkt ta upp i min väldigt, väldigt korta avslutning. Så att ja, jag tycker att det är verkligen väl värt att göra ett försök och göra en ansträngning och göra en ansats, ta ett initiativ till att starta något på mer riksnivå. Ja, det tycker jag. Men sen vill jag också naturligtvis tacka alla som har varit med och föreläst. Jag vill tacka alla som har kommit hit och lyssnat och ställt frågor och varit intresserade. Och jag hoppas också, som det var någon tidigare som sa, att det här skulle kunna bli en fortsättning. För det är ändå uppenbart att det här är ett område där det finns mycket, mycket, mycket mer kvar att lära. Jag förstår ju att vi bara har varit allra överst på ytan och fått några glimtar av det. Och det är ju när de personliga berättelserna kommer också som det blir lite mer än det allra ytligaste. Så tack så jättemycket alla medverkande och alla åhörare. Tack! Ja, tack för de avslutande orden, och jag vill också för egen och för patientföreningens del tacka alla som har deltagit i det här på olika sätt. Tack så väldigt mycket, och så återkommer vi på något sätt med hur vi ska kunna ordna en fortsatt kontakt. Mm? Tack. Ja, var det sista.